Välkomna till Krapperups slott. Vi befinner oss här för att träffa en forskare och författare som har skrivit rätt mycket om just spökhistorier. Peter Ullgren heter han. Och jag tror att han kanske kan mer eller mindre skrämma slag i oss idag. Krapperups slott, som är en av Skånes äldsta och mäktigaste sätesgårdar med anor från 1300-talet, borde väl av den anledningen kanske kunna bjuda på en traditionell spökhistoria. Och mycket riktigt, här florerar ryktet om ett klassiskt spöke. Bakom spegeln här har vi ju också Vita frun som kommer varje nyårsnatt. Jaha, är det här? Ja. Vilken spegel då? Eller det finns ingen spegel längre här, men det var en spegel där tidigare. Ja, okej. Okay. Bakom den här tavlan av Nils Gyllenstierna här då. Och så dök hon upp bakom den då? Ja, hon dyker upp framför och tycks spegla sig i den här på något vis. Men hon är så här typiskt övervakande spöke, brukar jag säga, som kommer liksom och ser att allting står rätt till. Mm. Hon ger liksom nutiden sin välsignelse. Är det någonting som är fel? Ja, då säger hon, då får hon ett jävla liv rent ut sagt, kan man se i vissa spökhistorier. Inte på flera decennier har vi svenskar varit så intresserade av att frossa i spökhistorier och okultism som idag. Enligt Peter Ullgren tror idag var sjätte svensk på spöken. Och företeelser som spökvandringar, tv-program om hemsökta hus och medium som talar med de döda har blivit vardagsmat. Och det hänger samman med en sak som vi kan se historiskt också, att när det är stor kris i samhället så tillgriper folk religionen eller tron på andra eller kontaktar andra sidan. Och man går in i det här djupare på något vis. Man upplever en hemsökelse, ett mörker inom människan på något sätt. Och man måste ha tröst, och då är det klassiskt att kanske i första hand vändas till religionen. Men också då till spökernas värld. Så det kan man säga att idag är det ingen tillfällighet att de här spökena har kommit tillbaka på så bred front. I sin bok Herrgårdsspöken beskriver Ullgren hur spöken gestaltas i herrgårdskulturen under olika tider. Och under arbetet med de klassiska historierna har han fått många nya historier berättade för sig. Man blir lite av en biktfigur när man håller på med så här ämne. Det är då att folk kommer kanske och rycker mig i armen när jag är på väg att lämna en middag. På väg att lämna om jag har hållit föredrag eller någonting. Peter, jag tror inte på spöken, men... Tror du själv på spöken? Jag tror inte på spöken, men jag är nog ganska rädd för dem, kan jag säga. I och med att jag har hört många berättelser, jag har skrivit om det, sysslat med det, men jag har ännu inte hittat enda bevis som övertygar mig. Men jag tror absolut fullt och fast på de upplevelser som människor har. Har du en spökhistoria som du skulle vilja berätta för oss? Maila till oss på hd.se så kanske vi kommer hem till dig.